ett exempel till på en while loop tänkte jag vi tar en sån här nämligen. Jag tänker mig som så här att jag vill hitta det första talet 2 upp till x som är större än 1000. Alltså om vi tar ett tal som är det första talet som är större än 1000, 2 upp till någonting som är 1000 så att säga. Och för att lösa det här så kan man då skriva upp lite pseudokod, och pseudokod är som ett program, ja det är som kod skrivet i ett halvprogramspråk. Man kan skriva pseudokod för att göra livet lite lättare för sig, för att helt enkelt samla tankarna så att säga. Om jag tänker mig att jag initierar någon form av produkt till 2 till att börja med, och så länge produkten är mindre än 1000, för vi vill ju hitta det första talet som gav att vi fick 2 uppåt, att 2 uppåt till någonting blev större än 1000, så multiplicerar vi produkten med 2 och fortsätter. Och när vi har gjort allt det här så har vi ett svar framför oss. I flödesschemat nedan så kan vi då se ungefär hur det bör gå till. Om vi börjar med att jämföra produkten, är den mindre än 1000 eller inte? Skulle den då vara mindre med 1000 så tar vi helt enkelt produkten och multiplicerar med 2 och testar igen. Vad det lider så har vi gjort så pass många test och multiplicerat upp den här produkten så pass många gånger att den bör bli mer än 1000, och då tittar vi på hur mycket den blev. Vi tar och testar och skriver det där programmet. Har öppnat en fil här som heter 5produkt.html, och det första vi gör är såklart att definiera upp våran produkt. Vi säger att produkten är 2 när vi börjar det här. Och sedan ska vi hålla på med vårt while-uttryck. Och det vi ska kolla är ju om produkten är mindre än eller lika med 1000. Om produkten är mindre än eller lika med 1000, då ska vi bara fortsätta. Där, och det vi ska göra är ju, om vi tittar till vårt schema där, vi ska ta produkten, multiplicera och tilldela med 2. Produkt gånger är lika med 2, det var ju bara ett förkortat skrivsätt för produkt är lika med produkt gånger 2. Det är bara ett kortare skrivsätt. Den här while-loopen kommer att kontrollera om produkten är mindre än 1000, och så länge den är mindre än 1000 så multiplicerar vi produkten med 2. Så första iterationen kommer produkten att vara 2. Därefter multiplicerar vi den med 2, så blir den 4, 8, 16, 32, 64 och så vidare. Vad det lider är produkten faktiskt större än 1000, och då kan vi skriva ut hur mycket den blev. Document.write använder vi för att skriva ut det där. Och då kan vi skriva ut resultatet är också hur mycket nu produkten blev i slutändan. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och kör. Svaret blev alltså 1024. Så 1024 är det första talet 2 uppåt till någonting som blir större än 1000. En do-while-loop har vi varit inne lite grann på alldeles nyss. En do-while-loop och en while-loop skiljer sig ju väldigt mycket. Förlåt, de skiljer sig inte så speciellt mycket från varandra. Enda skillnaden är att en do-while-loop alltid exekverar en gång minst. Anledningen till det här är att en while-loop kommer alltid att kontrollera villkoret och därefter exekvera, medan en do-while-loop först gör alla villkor, eller först gör alla satser och därefter kontrolleras villkoret. Om vi tittar på exemplet här så ser vi hur man skriver en sån här do-while-loop. Vi skriver do och därefter alla satserna och slutligen while, och där kommer vårt villkor. En do-while-loop som sagt, den exekverar alltid sitt kodstycke minst en gång, till skillnad från en while-loop som exekverar den noll eller flera gånger. Tänkte vi skulle ta och titta på ett exempel på det där.
Jag har gjort en fil som heter 5dowhile.html och det vi ska göra i det här programmet är att testa en do-while-loop. Det jag vill komma fram till är att man ska fråga användaren hur många tal som den användaren vill ha framslumpade och därefter så ska vi slumpa fram så många tal. För att lösa den här uppgiften så behöver vi få reda på hur många gånger som vi ska slumpa fram. Så vi tar väl och ber användaren om denna siffra. Hur många tal ska jag slumpa fram? Efter det är färdigt så vet vi hur många tal, så det vi behöver göra är att skriva våran do-while-loop. Do och en semikolon och så avslutar vi den med en slutsemikolon och while, därefter kommer vårt uttryck. Uttrycket är ju att så länge som antal är större än noll, det vill säga vi vill ju veta hur många gånger det här ska utföras, så länge antalet är större än noll så vet vi att vi är på rätt spår. Vi ska minska detta antal med 1 för varje iteration. Så om man skriver in att man vill ha 7 slumptal så minskar vi antalet kvarvarande slumptal med en etta för varje iteration. Vi ska nu hitta ett slumptal för att använda oss av variabeln slumptal, så är det nog bäst att deklarera den först. Och slumptal, ja, det behöver vi inte snyta i näsan. Det finns en funktion som heter math.random som snyter det ur sin näsa istället. Math.random kommer att generera ett slumptal någonstans mellan 0 och 1. Om vi vill ha ett slumptal som ska vara upp till 100, bör vi således multiplicera detta talet med 101. Då slår vi ett slumptal mellan 0 och 100. Vi kommer att få ett slumptal med jättemånga decimaler. Det vill vi inte, därför avrundar vi detta med hjälp av math.floor. Math.floor kommer som sagt att ta in ett visst slumptal och det här slumptalet som är genererat inom att hjälpa jättemånga decimaler. Math.floor ser till att avrunda det här talet till närmsta heltal. Så den här slumptalet kan vara inne och vinna sig till exempel 32 eller liknande. Vi skriver ut detta slumptal skärmen som just skapades. Slumpade fram talet och så kan vi skriva ut vilket slumptal det rörde sig av sig om. Så en liten B-regel på det, så tjusigt och riktigt också. Sådär. Det är de här loopen gör är att slumpa fram ett tal mellan någon och andra. Därefter skriva ut slumptalet och minska antalet kvarvarande slumpsningar. Om antalet är större än loopen så kommer loopen att fortsätta. Men om man som sagt skriver in en av 5 slumptal så kommer för varje iteration i den här loopen att minska antal kvarvarande slumpsningar med en etta tills dess att vi inte har några kvar. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och testar. Hur många tal ska jag slumpa fram? 7 låter som ett bra antal. Slumpar fram talet 5, 79, 89 och så vidare. Här har vi 7 stycken slumpade tal. Om vi nu testar det där igen och väljer att vi vill ha 1 slumptal, så kommer programmet att generera just 1 slumptal åt oss. Kommer ni ihåg det jag sa att en do-while-loop alltid utförs minst en gång? Vi tar ett exempel på det där. Jag vill ha 0 stycken slumptal, så jag skriver in en nolla istället. Eftersom do-while-loopen som sagt alltid utför någonting minst en gång, så kommer faktiskt den här do-while-loopen att ge mig ett slumptal trots att jag sa att jag ville ha 0 stycken slumptal. Och anledningen är helt enkelt den att en do-while-loop alltid görs minst en gång.